Just vet det. Ni vad? Ni är jättevälkomna hit. Tack. Det kommer bli en lite sån här specialare för er. För att ni har åkt ända från Ullared. Ja, det är något. Men det är ju Blekinge. Ja. Varje söndag i 20 år, nej det har varit lördagar också. Mm. Sen, men vi säger så här att de sista, senaste åren har det sänds härifrån. Mm. Här spelar vi in Bingolotto. Mm. Vi spelar in Postkortmiljonären. Vi spelar in Upp till miljonen. Mm. Vi kan spela in kanske någon, en kväll för världens döttrar. Mm. Vi kan spela in lite olika program. Mm. Och då gör man om studion beroende på vilket program det är. Mm. Okay. Det som ni kan göra det är att AP, kolla upp här. Så är det massor med lampor. Det är så mycket teknik omkring er så att ni tänker inte på det. Men till exempel om ni bara kollar där så ser ni massa slappar. Mm. Där har vi ljud. Och det ser, jag ser mig där nu. Ja, och jag har gått med musik och sånt här sedan jag var 12. Och när jag började här så liksom, till och med jag är imponerad. Det är så mycket teknik. Mm. Det är massor med som man tänker på. Till exempel har vi en vakt här. Mm. Och det är för att man laddar spelen med lotterigrejer. Ja. Och om någonting händer så ska jag peka sig till att det kan ju hända. Så att det är massor med som inte ni tänker på. Som försiggår bakom kulisserna. Mm. Här, här har bandet repeterat. Mm. Hela programmet är genomgånget med Marie. Mm. Och personalen har lite matast. Mm. Så det här är huvudstudien. Mm. Då har vi kommit till kontrollrummet. Mm. Då ska jag, är det någon tidigare som varit i ett sånt här kontrollrum? Jag har varit med i sånt här typ som ett kontrollrum och spelat in en CD-spelare med min skanna roppa när jag bodde uppe i Örebro. Så jag vet att kontrollrum är en tur. Cool. Ja, men det påminner faktiskt väldigt mycket om man har varit i ett musikkontrollrum. Mm. Skillnaden här, vi ska in i ett sånt rum sen också. Mm. Här sitter under sändning. Mm. Det är också en sån här grej som förekommer då bakom kulisserna som inte ni ser. Mm. Nu är det så här. Nu leker vi att det är sändning nu. Mm. Nu är jag skådespelare. Mm. Då sitter producenten så här. Där. Här sitter producenten. Han har på sig sån här kontroll. Vi är klara. Mm. Så sitter han och säger så här. Okej, nu ringer den in någon från Karlskrona. Mm. Och så... Kanske producent, kanske det har hänt någonting, vi säger nu, jag bara hittar på. Ja. Finns det något känt, något idrottslag där? KHK. Vad är det? Hockeylag. Hockeylaget har vunnit. Ja. Och så ringer någon in. Ja. Och då kan producenten säga till Marie, som har en liten hörtsnäcka, fråga hur det gick ju, gratulera till matchen. Jaha. Det var kul, det ringer från Örebro. Grattis, för Marie kan ju inte hålla koll på allt som är överhänt. Här har vi bildproducenten här. Och han står, just han som är här, han är ganska rolig för att han är kamera 1, kamera 4, in med den nu, och så zooma, bra, in med den så här kan det vara värsta livet. Ja. Det här är samma rum, fast nu pratar vi inte bild utan, vad har vi då? Vi har ju ljud, bra. Då är det så här att när Erik Segerstedt uppträder, då sitter det två stycken ljudkillar här. Det är tyvärr mycket bara, nej det här i sig väldigt mycket män också, men det mesta här är män faktiskt. Mm. Men det är väldigt mycket i redaktionen som jag programmet, så är väldigt mycket tjejer, bara så ni vet. Här sitter de och kör ljudet. Mm. När någon ringer in så trycker han det så, ring! Mm. Eller det kan vara någon slags... ding dong, eller någon spänning. Mm. Så här sitter en kille och sköter ljudet då. Vi ser hur många som känner igen det här. Jaha. Oj, vad är det för kosmetik? Det är lunar. Det är lunar. Ja. Det visste jag. Och det måste vi åka och vara bakom kulisserna på. Det visste jag. Det är precis samma sak. Ja, men det är ju det. Det är samma sak, samma personal. Väldigt mycket i samma sak. Det är Rickard. Sen de gör... det är mer de här dagtid. De spelar in ett par program, typ två program, så det blir fyra program på en dag. Vad heter du och var kommer du ifrån?
Jag heter Jesper och kommer ifrån Sundsvall ursprungligen uppe i Norrland, men jag har bott här i Göteborg i några år nu. Okej, det är från Boden, kommer du från Norrland? Nej, Sundsvall. Ja. Vad jobbar du med? Jag är producent för Bingolotto här. Okej. Hur får man det jobbet och vad krävs det för utbildning? Ja, vad krävs det för utbildning? Egentligen så, jag är journalist i grunden, så att egentligen så har jag ingen formell tv-utbildning. Men annars så kan man, om man vill bli tv-producent, kan man få läsa på Dramatiska institutet i Stockholm bland annat. En sån utbildning. Men eftersom jag är journalist så har man ändå någon form av kompetens i sånt här med hanterande, framförallt. Jag jobbar mycket med nöjesjournalistik och sådär, så det är inte så långt ifrån. Men det, egentligen handlar det nog bara att man är en bra ledare faktiskt. Okay. Ni är ju här för att ni är så sköna. Och ikväll tänkte jag att ni skulle få... Vad händer om hon programledaren åkte iväg och blivit sjuk? Eller vem som får rycka in då? Ja, vi har ju två stycken reservnamn som vi eventuellt kan kontakta. Jag kommer inte att avslöja dem nu, men om det skulle hända något så har vi absolut backup. Sen om det skulle hända något i sändning, det kan ju också hända, att folk blir akut sjuka eller sådär. Då får... studiomannen som springer omkring och hjälper får hoppa in då, om det är riktig panik alltså. Vi hade vid ett tillfälle faktiskt, så var det så att det var på Lotta Engbergs tid, då fick hon ryggproblem direkt innan, så då på med en timmes varsel så kallade vi in Harald Treutiger på någon gång. Då var vi väldigt nervösa också. Men det var lite roligt. Det är kul när det händer något. Ja, det är kul. Ja, det är spännande. Men nu får vi hoppas att hon inte, att det inte händer något, herregud. Vi vill ju ha Marie i sändningen. Ni ska träffa henne sen. Ja, vad roligt. Ja, hon är jättetrevlig. Hon är nästan lika trevlig som hon. Då börjar jag presentation. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Mats Stålsjö. Okej. Och vad jobbar du med? Jag jobbar som bildproducent. Okej. Vad heter du? Jag heter Andreas. Och hur får man det jobbet? Du, man jobbar inom television sådär i många år. Och så kanske man hjälper till med att hålla mikrofoner. Och man kanske håller till med att filma kameror och dra kablar. Och så sitter man och klipper på ett mixerbord. Och så småningom så kanske man tycker att det där skulle vara ett kul jobb och vara den som bestämmer hur det funkar med kamerorna. Och så får man utbilda sig internt oftast. Ja, så du menar då att man säger att du har lite makt över det hela då alltså? Jag brukar ju säga till exempel vilken kamera som tittarna ska få titta på. Ja, just det. Så då säger jag kamera 1 nu och då så klipper man till den kameran. Och sen just det. Och då har jag sagt till kamera 1 också vad den ska filma just då. Ja, just det. Så det kan ju vara så att kamera 1 har en bild på Marie och kamera 2 har en bild på kvällens artist Erik till exempel. Erik. Ja. Hur många kameror finns det sammanlagt? Nu har vi 5 kameror idag. Men hur brukar det annars vara om man säger? Ja, det brukar ibland har vi 6 och ibland 7, men just ikväll så har vi 5 kameror. Okej. Men då tycker jag så här, tackar så mycket för den här intervjun och sen räcker jag över att göra det 3 siffror. Nej men, vad snällt utav dig. Du kan nog titta på det. Ja, det ska jag göra. Och kan du se dig själv precis som på tv? Vad sa du? Och kan du se dig själv precis som på tv? Ja, det ska jag göra. Ja, ha det bra. Hej. Tack så mycket. Ja, nu har vi befunnit på Bingolotto och här ser det ut så här i studion när vi sitter här. Ja, det där ska du också skapa. Okej. Vad sa du? Det är inte ofta man ser det här. Kom här.